Hallå hallå och välkomna till en ny video. Idag kommer det bli en spännande video för jag har tänkt att ni ska få se 10 saker som jag har här hemma som jag älskar. Det är alltså olika inredningssaker och jag har dem alla här framför mig. Så jag ska dela med mig av det och så får vi se om ni får någon inspiration till vad ni kan dekorera med där hemma. Så det första som jag tänkte visa er är det här timglaset från Indiska. Det är väldigt stort och jag tycker att det är jättefint att ha här hemma. Jag tycker det är lite unikt också att ha ett timglas som prydnad. Men det gör sig väldigt fint med alla de här gulddetaljerna som den har. Jag har faktiskt också använt den när vi har kört några sällskapsspel här hemma. Så den funkar som både inredning men att faktiskt ha nytta av den till något sällskapsspel. Och den finns som sagt att köpa på Indiska. Nästa sak som jag tänkte visa er är från Rituals. Och det är det här doftljuset. Och som ni ser så är det jättestort. Alltså om ni ser mitt huvud liksom. Så är det lika stort som mitt huvud. Och den har 3 stycken såna här som man kan tända på. Och jag tror det blir supermysigt nu när hösten börjar närma sig också. Och det blir lite kallare ute. Ja, det finns ju såna här lite billigare ljus. Och alla ljus är mysiga ljus. Men det gör ju någonting när man verkligen har ett stort och lite lyxigare ljus. Och om man inte gillar doftljus så finns det ju också att köpa såna här doftstickor. Så de här tycker jag också är jättebra att ha hemma. Bara som det är liksom, som en inredningsdetalj. Men också så luktar det ju väldigt gott i rummet där jag står liksom. Och jag menar, man kan ha hur fint och hur städat som helst hemma. Men luktar det skit, så luktar det skit hemma. Och då liksom, jag vet inte, jag tycker för mig så spelar det liksom ingen roll hur fint man har det. Om det luktar skit hemma så som sagt, är det skit. Så investera i något fint doftljus eller i några doftpinnar. Det tycker jag gör mycket för hemmet för att få upp lyxkänslan liksom. Okej, så det tredje som jag tänkte visa er är den här skitstora pantern. Så här ser den ut. Men det gör väldigt mycket att ha såna här stora statyer. Och jag har några andra som jag tänkte visa er också. Jag tycker det blir liksom, hemmet blir väldigt personligt när man köper in olika inredningsstatyer som man verkligen älskar. Katt är till exempel mitt favoritdjur. Så därför så är det väldigt personligt att ha en staty. Kattstaty. Så den tycker jag är väldigt fin. Den köpte jag på Mio som sagt. Okej, och den fjärde saken som jag tänkte visa er, det här också är en staty. Och det är den här statyn som också är från Mio. Den är tung och stor som fan. Men den är verkligen fin. Det jag gillar med den är att den är liksom så här grå och ganska neutral i färgen. Så den passar liksom överallt just för att den är väldigt neutral i sin färg. Ja, den älskar jag. Hon heter Seva och hon köpte jag på Mio. Okej, så den femte saken som jag tänkte visa er, det är från Ikea. Och det är de här 2 speglarna. Det jag gillar med de här speglarna är att man kan göra så mycket med dem. Alltså just, det här är ju tänkt för att man ska hänga dem på väggen liksom. Om man vill, men jag har det som dekoration så här bara. Och sen så, man kan ha dem på bordet för de har såna här att de kan stå upp liksom. De är väldigt fina och man kan göra mycket med dem. Jag tycker att de gör sig väldigt fint på bordet så här. Och just speglar är nog mina topp 5 viktigaste inredningsdetaljer i ett hem också. Just för att få rummet att bli så mycket större. Jag tror att jag har speglar i varenda rum här hemma. Nästan i alla fall. Nog också en av anledningarna till varför det känns väldigt stort och luftigt. Just för att speglarna reflekterar ju. Dels så reflekterar det ljuset. Så att det blir mycket ljusare i rummet. Men sen så reflekterar det ju också rummet i sig självt. Så att det liksom känns större. Så speglar tycker jag att man ska ha. Några som man tycker om. Nästa sak som jag tänkte visa er. Vad är vi uppe i? Typ nummer 6 nu eller? Det är några små statyer igen. Och de här är från Mio. Så här ser de ut. Alltså den är skitlång. Den är som hela min överkropp liksom. Ja, sen finns det en liten mindre modell. Och jag brukar ha dem stående så här tillsammans. De är väldigt fina. Jag tycker de är lite abstrakta på något sätt. Och jag såg att Mio har fått in
några nya varianter av de här. Så jag tror jag ska investera i dem också. När vi har renoverat klart där nere. Jag har mina projekt som ni vet. Men ja, de här tycker jag är väldigt fina. Och det är ett hett tips från mig om man vill ha någonting som blir fint hemma. Nästa sak som jag tänkte visa er är de här böckerna. Okej, så här ser de ut. Och det är inga böcker, utan det är liksom förvaringslådor kan man säga. Så här har jag massa pennor som ni ser. Skitbra att ha på skrivbordet. Det gör att skrivbordet ser väldigt stilrent ut. Så att man har alla nödvändiga verktyg till hands liksom. Så de tycker jag om väldigt mycket. Så nästa grej som jag tänkte visa er, jag tror det är typ att vi är uppe i nummer 8 nu. Det är de här som är från Mio. De här små gubbarna här, de heter Tänkaren för han sitter och tänker som ni ser. Och det här är ett bokställ som man kan ha. Och jag tycker de är väldigt charmiga, de här små gubbarna. Så har man liksom några böcker som man vill ha framme på display så tycker jag att man kan ha några snygga bokställ så här. De gör sig väldigt bra hemma, tycker jag. Okej, nästa grej som jag tänker visa er är väldigt personlig. För det är nämligen den här lilla Buddha-statyn. Och den har jag fått från min mamma. Och det första hon sa till mig när hon gav den här till mig, det är att jag inte får ha den i sovrummet. Och jag vet fortfarande inte varför jag inte får ha den i sovrummet. Men det är väl lite sådär, man inte får ha den i vissa rum och sen ska den ska liksom fejsa vissa områden. Jag kommer inte ihåg den, något med solen, typ så här söderfönstren. Jag kommer inte ihåg. Men den betyder väldigt mycket för mig, för den påminner mig om en del av min kultur och var jag kommer ifrån. Och tanken med att ha buddhismen är ju att den ska ge lycka i livet. Så den står inne i mitt kontor där jag ser den varje dag. Jag tycker jag har lyckats ganska bra i livet än så länge så. Så den kanske ger mig lite tur, jag vet inte. Men jag tycker den är superfin också. Den har sådana gulddetaljer som jag tycker om. Och det sista som jag tänkte visa er kan jag inte ha och visa er här i kameran utan för det är väldigt stort. Så det är det här bordet som jag har. Så det här är ett marmorbord och det är köpt från Mio. Och just marmor är ju ganska dyrt att köpa. Men jag brukar tänka att man kan kompensera lite olika saker i hemmet. Så man kanske köper en billigare soffa och sen investerar man i ett bord. Eller så gör man tvärtom att man köper en dyr soffa och sen köper man ett billigt bord. Liksom. På så sätt så balanserar man ut det hela. Och hela rummet känns ändå lyxigt på något sätt när man har just någonting som är väldigt lyxigt. Eller vad man ska säga. Så det här bordet älskar jag verkligen. Jag tycker det är väldigt fint. Just det här bruna och beige. Nu kommer alla stockholmare bara. Beige. Beige heter det. Beige. Jag kommer ihåg när jag bodde i Stockholm. Alla påpekar att jag sa beige. Men jag är lite värmländsk ändå. Ja, men i alla fall. Jag tycker det är superfint. Som sagt det här bordet. Och vill man och kan man så tycker jag att man kan investera i något som man verkligen älskar. Som gör att man kommer trivas väldigt bra i sitt hem. För det tycker jag är väldigt viktigt. Att man trivs där man bor. Okej hörni, det var allt som jag hade att säga och visa er idag. Jag hoppas att ni gillade videon. Och ni får jättegärna gilla den om ni gillade den. Och sen så får ni gärna prenumerera på min kanal om ni vill se liknande videos framöver. Så hoppas jag att ni har en fin dag. Hejdå!